Hej, Bobo går och handlar. Bobo ska gå och handla. Så han tar sin kundkorg och går in i affären. Bobo går vidare och så funderar han på vad han har skrivit på sin lista. Han behöver ha juice. Då får Bobo gå och leta efter juice. Bobo hittade juice. Bobo behöver kakor. Titta, nu hittade Bobo kakor. Bobo behöver vatten. Bobo går och letar efter vatten. Nu har Bobo handlat klart. Nu ska Bobo gå och betala. Då får Bobo kolla efter sina pengar. Ja. Bobo, han har ett kreditkort. Och så har Bobo sedlar. Och så har Bobo mynt. Nu ska Bobo betala det här i kassan. Bobo börjar att ta ut vattnet ur korgen och lägger på rullbandet. Och så tar kassören och trycker in varan. Och så tar Bobo och lägger upp juicen. Och sist men inte minst kakorna. Och nu måste Bobo betala. Så Bobo sträcker fram pengarna. Och betalar. Nej, han ångrar sig. Han tar kreditkortet. Nu drar kassören kortet i kassan. Och nu har Bobo handlat allting. Och Bobo kan gå hem med alla sina matvaror. Bobo är jätteglad. Nu kan han äta god mat.